22-16. Hur många reella lösningar kan en undergradsekvation ha? Förra gången så har jag visat på GeoGebra då att man kan ha, om det här är, man kan ha två. Alltså den här är x sub 1 och den här är x sub 2 eller tvärtom. Den kan ha dubbelrot som vi har gjort hittills innan. Det kan se ut så. Och sen det kan vara också. Och naturligtvis det kan se ut så här också. Det kan se ut så här. Så har du fortfarande två. Det kan se ut så här också. Så har du fortfarande en där dubbelrot. Men det finns tillfälle när den kommer aldrig att träffa x-axeln. Så den kan se ut så här. Eller kanske det för jag ska. Den kan se ut så här. Så lättare att göra. Eller det kan se ut så här. Så de träffar aldrig x-axeln. Då har man sett här, antingen du har 0, ingenting här, du har A, reella lösning. Kännetecknas på den är att man har negativ under roten ur. Och den här är bara en reell lösning. Kännetecknas på den här är att under roten ur är det 0. Här är det 2. 2 reella lösningar. Då kännetecknas den är att det är positiv. Det, den som är den här. Om jag har roten ur A. A är mindre än 0. Och det här om jag har roten ur A. Så A är lika med 0. Här om jag har roten ur A till exempel. Det är större än. Alltså. A är större än 0. Det är positivt. Så får man två rötter då.